Hej och välkommen till min kanal Plåtis Tobbe på Åsen. Och väldigt kul att se just dig här som är alldeles ny. Som funderar, vad är det här för tomte? Det är bara att kolla igenom vad som finns. Det finns lite live, det finns lite videos och sånt. Så kolla gärna in och prenumerera om du känner för det. Men, vad skulle jag komma till? Jo, jag sitter i höstrusk. I början av november. Det är så här när hösten är som allra värst. Några grader, det regnar, det blåser. När man verkligen skulle vilja att man är på väg söderut. Mot Spanien, Medelhavet eller någonstans trevligt som jag var förra året. Inte vid den här tiden, jag åkte lite senare i och för sig. Med den här filmen så vill jag i alla fall säga att det är ett samarbete med BSR som bland annat gör motoroptimeringar. Och de har stöttat mig med en sån här motoroptimering till min plottis. Och den här filmen, videon, den började jag med redan förra året. Innan jag åkte ner till Spanien. Jag spelade in och redigerade den här, det är ganska precis ett år sedan. Och sen, som många av er vet som har hängt med på kanalen, vet att jag tappade ju bort massa videos. Min dator kraschade. Så hela den här redigeringen gick upp i rök också. Så äntligen har jag tagit tag i den här pucken för att göra något vettigt av dem. Och jag har ett commitment också att spela in en video om BSR. Jag ska kolla en sak också, jag har fusklapp här nere. Nej, jag fick med mig allting. Varsågod, kör videon. Hejsan allihopa. Välkommen till min kanal Plåtis Tobbe på Åsen. Sitter just på Åsen nu i höstsol, jätteskönt. Tar en liten kaffekopp, riktigt varmt och skönt. Funderar om jag ska tömma poolen och jobba lite med sånt jox. Men jag ska faktiskt pyssla med husbilen istället. Så får jag ta poolen en annan dag. Jag har ju införskaffat en sån här. Det har några av er sett redan. Jag har ju visat upp den på en live och sådär. Det här är då ett motoroptimeringskit från BSR. Många som har den här, som kör den här. Men jag tänkte visa hur det går till att sätta in den. Ni som funderar varför jag har keps på mig, så är det för att jag orkade inte i ordning håret. Så då var det keps. Jag brukar inte ha keps så ofta. Så är det. Men, häng med här. Ja, då är vi framme i bilen. Den berömda som ska ha den här motoroptimeringen. Och då måste man ju öppna här och läsa lite. Kolla vad som finns i lådan. Snabbstartsguide. Själva enheten. Lite schyssta klistermärken. Och här under har vi lite kablar. Den här som man ska använda i uttaget då. OBD tror jag. Och så tror jag att det var en ladd. Men vi öppnar det här och tittar lite. Det var en väldigt liten. Ska det vara så här lätt? Vi får se. 1. Koppla en batteriladdare till bilens batteri. Det har ju jag faktiskt i precis nu. För att jag har ju precis bytt startbatteri. Så att jag vill ladda upp det fullt här. Så att jag är kopplad redan. På de flesta bilar är det så att om man kopplar in landströmmen på bilen så laddar det även startbatteriet då. Men det får ni väl kolla så att det verkligen gör det. Jag kan gå direkt på 2. Koppla PPC:n. Och till vi tar om det där. Ja, vi går på nummer 2. Victory. Koppla PPC:n till bilens OBD-uttag. Följ instruktionerna på PPC-enheten. Yes. Då gör vi det. Och då ska man ju då veta vad OBD-uttaget är. Nu har jag faktiskt tv-kockat lite grann så jag har letat fram det. Det brukar sitta här i förarmiljön så vi hoppar dit. Och här nere till vänster om ratten sitter ju säkringsskåp och det här OBD-uttaget. De här skruvarna har använts av någon som har haft en felaktig skruvmejsel tror jag. Men det går bra ändå. De har väldigt slitna skruvarna. Så kan man ta bort den. OBD-uttaget då. Det sitter här längst ner. Det står faktiskt inte OBD på den utan det står mod på den. Och det är lite fånigt. Så att här har vi det. Får en lite vingelkamera för jag ska
visa hur man öppnar den här. Här nere är en liten spärr. En liten bråkig spärr sådär. Och så har vi den där. Så. Det är nog inga hemligare än så. Så. Vi har andra ändan. Ser ut som en HDMI. Eller det är en HDMI. Kan man alltså koppla bilen till tvn? Eller tvn till bilen? Spännande. Ja, vi kopplar in den här rackaren nu då. Här ser vi HDMI-uttaget. Så kanske man inte ska kalla det. Det måste säkert bara valt att använda en sån kontakt. Och så ska jag följa instruktionerna. Jag läser det exakt här nu då. Följ instruktionerna på PPC-enheten. Och då står det här huvudmeny. Identifiera bil. PPC-information. Då ska jag väl trycka på enter här. Säkerställa att PPC är korrekt ansluten samt nyckeln är i läge 2. Då måste jag ju gå runt här och hämta nyckeln. Så, hämtat den där. Läge 2. Det där, det börjar låta lite grann. Efter identifikationen kan den här PPC:n inte användas för att trimma en annan bil. Det står i trimma. Jag trodde det var optimering. Jag trycker nu, enter. Identifiera bilen. Gick snabbt som attan. Det finns en trimfil tillgänglig för din bil på BSR-server. Tryck på enter för att fortsätta och synkronisera sen din PPC. Ja. Då får vi hämta datorn. Då har jag hämtat en dator. Så där ser den ut. Och vi tittar väl i lilla guiden också då. Om PPC:n ber dig synkronisera enheten, logga in på din PPC-sida. bsr.se/ppc. Jag har ju ingen sån sida, men jag får väl skaffa mig då. Ladda ner och installera programvaran PPC Sync. Följ instruktionerna. Yes. Då gör vi det. bsr.se/ kortminne. PPC förstås. PPC. Då går vi dit. Logga in. Okej. Logga in. Ny kund kanske då. Så. Vi skaffar ett lösenord här också. Prova på det där. Verkar ha funkat. PC-nummer kanske man ska ha då. Jag gör det. Då är det. Annars blir det väl inget bra. 8, 8, 5. Jag vet inte om det här kommer funka som jag tänker mig. Jag provar väl. Ja. Nej. Jag får helt enkelt klura på det här och återkomma. Det verkar lite ologiskt. Men jag kanske har missat något. Jag återkommer. Då har jag lite koll. Och det var inte något fel eller något slarv från BSR heller. Utan från mig. Jag fick den här för ett bra tag sedan. Och då fick jag ett mail med inloggningsuppgifter. Som jag då inte har använt än. Och glömt bort. Som gammal man man är. Ja, men nu tror jag att vi löser det. Vi provar igen. Vi kör den där 88534. Och sen har jag då klippt ur lösenordet här. Och klistrar in det här. Logga in. Då behöver jag ju ett nytt lösenord. Då får inte ni vara med. Åtta tecken och en versal. Nu då. Får jag vara med nu? Lösenordet har uppdaterats. Logg in. 4. Logga in. Se vad jag gör förresten. Då står det här om den här PPC:n då som är unik.
Giltigt till 23.05.21. Här finns en manual. Ladda ner direkt här. Det var det vi skulle göra. Och här nere då så kommer en litet programvara. Den gick fort. Ja, och här ser ni då den optimering som blir. Plus 32 hästkrafter och 79 newtonmeter. Ska vi se, är det manual jag behöver eller bara klicka på den här? Då ska vi se. Tillåter den här. Ja, nu är det Windows-grejerna som är svenska. Och vad har vi här nästa? Denna guide tar dig igenom installationen, bla bla bla. Du rekommenderar att avsluta alla andra program. Jag har massor av grejer. Eller massor, jag har några webbläsare. Ja, vi kör. Klicka på nästa. Tack. Och de där läser man ju aldrig. Och nästa. Och installera. Så, det gick fort. En geting får vara med här också. Kul. Nu sitter den på GoPro. Trötta grabbar här nu. Eller tjejer. Då tar vi fram manualen igen. För nu, eller snabbstockar. Logga in på din PPC-sida. Ladda ner och installera programvaran PPC Sync. Följ instruktionerna. Så en fullständig manual, det var ju den som vi ser där. Viktigt. Det är bra att läsa. Om du har rätt BSR maskingaranti måste denna aktiveras av dig på din PPC-sida. Ja, vet jag inte om jag har. Ja, nu har jag programmet då, men ska vi kolla? Där har vi något som heter PPC Sync 3. Så den klickar vi på då. Anslut din PPC. Nu pratar vi. Ja. Vi kopplar bort den där. Den kabeln är jättesvår att få in i datorn. Och så letar vi på den här rackaren. Som har en vanlig USB. Och se om vi hittar några hål också. Och så den vanliga regeln. Man ska alltid sätta i en USB-kabel 3 gånger. Först rättvänd och sen felvänd och så rättvänd igen. Så. Nu, där går det undan. Tryck på synkroniseringsknappen för att starta, säger datorn här nu då. Ser ni något? Det kommer lite sol där också. Jag trycker på synkronisera här på datorn. Tjopp. Hämtar den hem någonting och lyfter över programvara som ska vara färskare eller bättre eller någonting nyare i alla fall. Då säger man här på datorn, läser högt där. Er PPC är nu synkroniserad. Vänligen anslut den till er bil och fortsätt enligt de givna instruktionerna med hjälp av er manual. Då trycker jag på okej där då. Så. Yes. Jag tror att vi stänger den där lilla programvaran. Och rycker ur den där igen. Oj, och manual. Vi tar väl upp den också då. Och svenska helst. Så har vi med den här. Ser ni? Yes. 20 sidor. Ja, vi har ju kommit en bit. Ja. När programmeringen mycket viktigt står det här. När programmeringen eller avläsningen har börjat får den inte avbrytas. Koppla alltid på en batteriladdare vid programmering. Slå inte av tändningen innan avläsningen är klar. Koppla inte ur PPC innan programmering. Lämna bilen orörd under programmeringen och avläsningen. Öppna, stäng inte dörrarna. Vrid inte på ratten. Sätt inte på radion. Rackarns vad den är med och påverkar dem. Om bilen inte startar efter programmeringen ska du programmera bilen en gång till. Om problemet kvarstår, kontakta BSR Support. Yes.
Jag tror att vi kopplar in nu. För programmering av vissa bilar med magnetiskt tändningslås är det omöjligt att dra ur nyckeln. Ja, det låter ju bra. Spännande. Ja, det här har vi jättemycket att läsa. Men nu när jag står här så kopplar jag in den här igen nu då. Så. In i uttaget. Så där. Nu trycker vi igen på enter här då. Trimma bilen med steg 1. Återgå till original PPC och information. Trimma bla bla bla. Jag tror att jag då ska trycka enter. PPC kommer nu programmera din bil. Vrid på tändningslåset samt säkerställ att batteriet är fulladdat. PPC får inte kopplas ur under programmering. Tryck enter för att starta. Läskigt. Nu trycker jag. Piper. Spännande. Jag kan säga att på skärmen på här på så skäller han lite grann här. Men som sagt, vi håller väl på med någonting busigt här. Den här programmerar på. Man får väl andas, hoppas jag. Det piper igen. Det är bilen som piper, känns det som. Var vänlig stäng av tändningen. Så att PPC:n kan avsluta programmeringen. Då gör vi det. Så trycker vi på enter. Väntar. Var vänlig, sätt på tändningen igen. Ja. Tryck enter för att fortsätta. Gör vi det. Tändningen ska stå alltså i läge 2. Den här som när fläktar börjar gå och där man väntar på innan man startar. Stäng av tändningen och ta ut eventuellt nyckel. Ja, jag fick ur nyckeln i alla fall. Yippie! Tryck enter för att fortsätta. Nu gör vi det. Din bil är nu omprogrammerad. Var vänlig och koppla från PPC från bilen. Synkronisera alltid din PPC efter du har programmerat om bilen. Yes. Jaha. Då är det klart då. Spänningen är olidlig. Här ska jag läsa lite mera sen. Men då gör vi så att vi drar ur här borta. Så. Sätter vi på fören där igen. Tjup tjup. Och så sätter vi tillbaks den här ringa. Sådär. Här ser ni ju säkringar om ni inte har hittat dem förut. De är ganska bra att ha koll på. Den är lite slapp den här. Så. Vi ser om jag hade en skruvmejsel någonstans också. Ja, det går hyggligt att skruva ändå. Så då. Spänningen är olidlig. Nu måste vi starta bilen för att se. Men jag vet ju att en kompanjon till mig, eller en kompis, Snigeln, har gjort det här. Och han var så nöjd. Så nu vill jag också bli nöjd. Han fick i och för sig ännu mera hästkrafter i sin. Gud vad grejer. Egentligen behöver man bara en skruvmejsel som verktyg. Så där då. En kartong ligger här.
Ja, vill ni se mig och min Min? Jag skulle nästan ha två kameror här nu och se vad som händer när jag slår på. Men jag tror det är viktigt att ni ser instrumentbrädan. Nyckeln i, växel ur, vrider på tändningsnyckeln. Ja, den blinkar för er, men det gör det inte i verkligheten. Den startar. Ni ser att det är alldeles... Den startar. Då har vi lite tester att göra här sen. Men det får jag återkomma till. För nu måste jag plocka ihop här och åka och hämta lite ved. Med den här bilen. Hur ska det gå till? Spännande. Men som ni ser, ganska enkelt. Eller enkelt egentligen. Det är bara för att jag slarvade här med... Gud, bort med det. Men försvinn. Massa kryp som ska in i bilen. Känner för övervintra kanske. Ja, men jag missade ju att läsa mejl. Eller jag fick ju mejlet och har läst det i maj. Men nu är det ju mer än maj och då hänger inte mitt minne med att jag hade fått en inloggningsuppgift. Så att har man bara koll på sin inloggningsuppgift så kan man logga in lätt och följa instruktionerna. Det var inte allt för svårt. Jag tror att de flesta klarar av det. Så att vi återkommer med en test och sen så vi börjar med några klipp som jag spelade in tidigare, ganska mycket tidigare faktiskt. Jag körde lite backar för att se vilka varvtal och så vidare. Så visa dem först och sen kommer ni få se när jag kör de här med VSR-optimeringen med. Ja, nu är vi på hemväg från vår mini-tripp. Nu ska jag prova i backen upp till åsen, den lite längre. Vilken växel vi ska testa. Tvåan går ju bra här ändå. Det var ett dåligt exempel. Här skulle jag kunna växla. Men då växlar jag till trean nu då. Det gick bra på trean. Tvåan och trean där. Så det var inget bra exempel. Skulle ha kört på trean hela vägen. Då gör vi ett nytt försök. Det där blir nog ett bra test. Han klarar ju trean också. Hej allihopa, ny dag, nya friska tag. Jag hade hoppats på lite bättre väder när jag skulle testa det här. Alltså lite soligare, lite trevligare, lite mysigare. Men det får bli så här, det regnar inte i alla fall. Så nu gör vi det här testet likadant som jag gjorde tidigare på samma ställen. Vi kör 2 varv så får vi se. Med den nya BSR-trimningen, 32 hästar till tror jag det var. Och en hel del mycket mer vridmoment. Men då kör vi! Grejen är att det lilla jag har kört med den nu när jag körde med släpet, vilket jag inte är jämförbart eftersom jag inte har kört så där tungt med husbilen förr, så känns det som att den är mycket piggare. Vi kan testa nu. Och vi kör på 2an så trycker vi på här. Växlar med fel hand. Nej, det är ju jätteskillnad. Det går inte att jämföra. Vad roligt. Men nu ska vi se här hur uppförsbacken funkar. Jag är ganska säker på att jag körde på trean upp då. Vi blinkar väl. Och växla till trean.
Se om det går. Jag tror att jag växlade från 2:an till 3:an då. Här körde jag på 3:an hela vägen. Han flyger ju upp. Och så fort så jag får inte köra så här fort ens. Vi tar ett varv till och då ska jag köra på 4:an. Ni får ju ursäkta att det blir lite skumpigt eftersom jag håller den här i handen nu. Men det ska ju bli intressant sen också köra lite längre så att man får någon känsla för hur den går i olika lägen. Och vad jag förstår så just acceleration där när man ligger vid 70, 80, 90 och ska köra om eller någonting ska bli väldigt mycket bättre. Förlåt att jag inte tittar in i kameran så mycket, men jag har en trafik att hålla ordning på. Även om det var lugnt idag. Oj, oj, oj. Alltså den går ju som en normal bil skulle jag vilja säga. Och nej, det är inte 30 här därför att det är bara till 17 och klockan är en bit efter 18. Jag ska iväg och handla. Mätt i magen på torsk och äggsås som jag inte har gjort på flera år. Och lyckades väldigt bra med allting, det var jättegott. Tyvärr tyckte inte Meja samma sak. Så kan det vara. Ja, nu kommer backen igen. Nu är vi på 2:an. Lägger i 3:an. Ja, det vart ju knepigt det där. 4:an. Ja, det var bara att ta i kanske. Det hade för låg fart. Det här vart ingen bra jämförelse. Å andra sidan så körde jag inte på 4:an. Innan heller. Men annars, jag känner helt klart större skillnad från bilen i sig. Sen är en annan intressant sak som jag vill ta upp i nästa uppföljningsfilm. Det blir ju om det är så att det drar lite mindre. Det vet jag inte än. Man pratar ju om att den möjligheten finns bland andra som har gjort det här. Så det ska bli intressant och jag har ju faktiskt mätt nu då. Jag har kört långsträckor eller blandad körning ska jag säga, men det är ju mest långsträckor ändå. Då har jag jämfört med att jag har bensinförbrukning eller ta det där från början. Dieselförbrukning att jämföra med. Nåväl, handla då. Jag svänger ut en kortis på E16. Det är ingen jämförelse direkt utan det är mera bara att se. Så nu rullar jag ner för på 4:an. Lägger i 5:an. Sexan. Trycker förbi. Lätt upp, snabbt upp till 110. Drygt 110. Ja, det där hade jag ju aldrig kunnat gjort på det sättet på 6:an. Jag testar själv med era husbilar eller plåtisar. Ja, vad tyckte ni? Det är inte så tokigt med den här optimeringen. Det jag kan säga nu så här ett år efteråt, det är ganska precis ett år sedan jag installerade. Jag har kört omkring med den, både körde över 1000 mil ner till Europa. Jag har kört i sommar uppe i Norge och i fjällvärlden och ja, massa ställen.
Och jag kan säga nu med gott samvete att jag är supernöjd med den här optimeringen. Och den hjälper mig jättemycket. Framförallt när man kör där det är backigt. Det är mycket uppför. Omkörningar. Går hur bra som helst att köra om med den här plåtisen nu. Det är precis som att köra en vanlig personbil. Men inte nog med det. Tror det eller ej. Det här var en sak som jag hade hört att det kan ske. Men det var inte säkert. Men jag har varit väldigt, väldigt noga med att föra bok på när jag tankar och antal mil körda. Och det har jag gjort nu i snart 2 år. Så jag kan väl med väldigt gott samvete säga att min förbrukning innan jag optimerade låg på ungefär 1 till 1,15 liter per mil. Och nu så ligger det mellan 0,8 och 0,95 i dieselförbrukning. Och det är inte fel. I samband med att jag gjorde motoroptimeringen från VSR så bytte jag däck också. Så jag satte på ett par lite ruffare terränggående historier. Och det borde ju göra att det ökar bränsleförbrukningen. Men egentligen kanske bränsleförbrukningen har gått ner ännu mer. Men ungefär 0,20 då har det gått ner på när jag motoroptimerade och bytte däck, så ska jag säga. Så att jag vet inte vad däcken kan påverka. Men som sagt var, jättenöjd med min motoroptimering. Jag vet att några av er redan har hängt på och köpt en BSR själv och är jättenöjda också. Med det så vill jag tacka för att ni tittar på den här videon ända hit. Och jag tänker inte tjata om att ni ska prenumerera och gilla och kommentera, utan det gör ni som ni vill. Men ha det bäst, så ses vi i en annan film. Puss och kram!